Ja, nu har jag kommit till Taipei här. Det gick undan, men nu är jag här i alla fall och precis kommit in till stan här. Och så här ser det ut. Du, mitt i city. Ser ut som brukar göra i asiatiska storstäder ungefär. Så ser det ut. Nu ska jag leta upp mitt hotell. Det ligger längs med den gatan här nere. Så att, den här gatan, Chengdu Road heter den. Ja, vi hörs om en stund igen. Hej!